Hej! Välkommen till en ny video. Vår planet är full av vackra destinationer. Men om du letar tillräckligt noga kommer du att upptäcka några platser som är förtrollande. Dessa platser ser ut att komma direkt ur en saga med sin orörda natur, imponerande landskap och mystiska atmosfär. Men allt är på riktigt. Idag ska vi visa dig 20 magiska platser som du inte kommer att tro existerar. Är du ny på den här kanalen? Se till att du prenumererar med notifikationsklockan på. Innan vi börjar, ge oss en stor tumme upp. Nummer 20. Siwa är en av de västra oaserna i Egypten där det finns saltvattensjöar. Med en så hög salthalt att du utan ansträngning flyter på vattnet. Att besöka denna plats är redan magnifikt nog, men Siwa Oasis och Oracle Temple är platser som du helt enkelt måste se. Det sägs att Alexander den store sökte råd hos de lokala prästerna i detta tempel, och det påstås också att Kleopatra besökte denna plats. De vackra Charlie-lerkullorna är en fröjd för ögat och bidrar till oasens unika och charmiga karaktär. De naturliga källor och palmerna erbjuder besökaren en oöverträffad nivå av lugn och ro. Vattnet och sanden bildar en slående vacker kontrast som lämnar ett outplånligt intryck. Siwa är en fantastisk plats med underverk skapade av människan. Nummer 19. I Kambodja pågår en verklig kamp mellan natur och civilisation. Och detta äger rum vid Taprom-templet som håller på att tas över av grönska. Templet som nu är höllt i siden och ogräs byggdes under Khmerriket av Jayavarman den sjunde. Templet ligger i ett område som kallas Angkor, en av de viktigaste arkeologiska platserna i Sydostasien. Taprom grundades ursprungligen som ett buddhistiskt kloster och var mycket välmående på den tiden. Efter Khmerimperiets fall övergavs Taprom och växte igen av den omgivande djungeln. Det var först i början av 1900-talet som templet återupptäcktes av franska arkeologer och blev en stor turistattraktion i Kambodja. Det är en populär plats för fotografer och även äventyrare som vill fånga templets mystiska, utomvärldsliga kvaliteter. Under de senaste decennierna har Taprom fått ännu mer uppmärksamhet för sin medverkan i den ikoniska filmen Lara Croft Tomb Raider. Nummer 18. Röda stranden i Panjin, Kina är ett naturligt underverk som förvandlas till ett rött paradis varje höst. Denna vackra plats ligger bara 6 timmar från Peking och lockar besökare från hela världen. Det som gör platsen så unik är att det är en av världens mest framträdande våtmarker. Under höstsäsongen livnär sig en typ av sjögräs på den onormalt höga salthalten i vattnet, vilket resulterar i ett hisnande rött landskap när det kombineras med naturligt saltvatten. Men Panjin är mer än bara den röda stranden. I området finns också över 260 sällsynta fågelarter, vilket bidrar till den naturliga skönheten. Dessutom har Panjin ett överflöd av bambu och andra typer av vegetation. Det finns ett brett spektrum av flora och fauna som tillsammans bildar ett av världens mest biodiversa ekosystem. Det är viktigt att tajma sitt besök i Panjin för att uppleva den röda stranden i all sin prakt. Tidigare på året kan det hända att området är mest grönt, men ett besök i oktober garanterar att du kommer att få uppleva den röda strandens magi. Nummer 17. Det är varje Sagan om ringen-fans dröm ett besök i Fylke. Även om Bilbo Baggins och Gandalf inte kommer att vara personligen närvarande för att ta dig på ett uppdrag, är Hobbiton i den mäktiga Waikato-regionen i Nya Zeeland värt ett besök. Detta magiska resmål är en av de vackraste och mest fotogeniska platserna på jorden. Och det är svårt att tro att det inte är datorgenererat. De bedårande små husen i Hobbiton byggdes ursprungligen för den första filmserien om Sagan om ringen 1999 och byggdes sedan om för Hobbit-trilogin. Du kommer att förtrollas av de 44 hobbithusen, flera bondgårdar och trädgårdar, alla utspridda över den vidsträckta marken. Det känns som om du kommer till en helt ny värld där du kliver in på denna magiska destination. Hobbiton-setet har fått mycket uppmärksamhet på detaljer i varje aspekt av skapandet. Från den frodiga grönska och livfulla blommorna till de små intrikata detaljerna på varje hobbithus. Skulle du vilja besöka Hobbiton? Låt mig veta det i kommentarerna. Nummer 16. Gör dig redo att förflyttas till en annan värld när du sätter din fot i Petra, Jordanien. Turister förundras ofta över synen av en gammal stad uthuggen i klippor. Men låt inte den forntida stenstad i den djupa dalen vara slutet på din äventyr. Denna plats byggdes av Nabateanfolket omkring 9000 f.Kr. Se till att du också tar dig tid att utforska Wadi Rum, som ligger bara ett stenkast från Petra. Wadi Rum är ett paradis för naturälskare.
och är känt för sina imponerande naturliga bågar och sandlandskap som är som en bildmålares dröm. Den unika färgpaletten och den naturliga underverken i Wadi Rum finns ingen annanstans på jorden. Det är en perfekt plats att njuta av och låta dina sinnen förtrollas av naturens magi. Både Petra och Wadi Rum finns med på UNESCOs världsarvslista och erbjuder en unik upplevelse. Nummer 15. Välkommen till den alpina byn Hallstatt i Österrike, där sagornas magi kommer till liv. Ordens saga i verkligheten är ofta överanvända, men låt oss ta en stund för att uppskatta en plats som verkligen förkroppsligar detta uttryck. Hallstatt är en liten by med utsikt över de vackra österrikiska alperna och har en oas av livliga färgglada gator. Med mindre än 1000 vånare är Hallstatt sinnebilden för en sagostad där du kan utforska kullerstensgator, charmiga hus och massor av unika attraktioner. I byn Hallstatt finns också en gammal saltgruva som ger en inblick i områdets rika historia. Utforska denna magiska plats och beundra de vackra vyerna från den traditionella linbanan, och det är inte allt. Hallstatt kompletteras ytterligare av den gigantiska isgrottan som ligger nära byn. Här kan du upptäcka den fascinerande bildningen av miljoner och miljoner år gamla iskristaller och känna att du reser tillbaka i tiden till förhistoriska frysförhållanden. Nummer 14. Välkommen till Angel Falls i Venezuela, där du kan bevittna världens högsta vattenfall. Detta vattenfall är otroligt 979 meter högt, vilket innebär att det är nästan en kilometer långt. Som jämförelse är det ungefär 10 gånger högre än Niagarafallen. Angel Falls följs av platåberget Ayotepui och leder till Devil's Canyon. Djävulskanjonen är en ravin med ett djävulskt och skrämmande rykte, men du kommer att bli förtrollad av den förföriska skönheten i skogen som omger vattenfallet. Förutom den otroliga variationen av flora och fauna som bebor detta område kan du också hitta jaguarer. En av de mest unika egenskaperna är att området är relativt orört av civilisationen. Detta innebär att om du väljer att besöka och övernatta kommer du att behöva en hängmatta. Vissa tycker att det är häftigt eftersom man somnar omgiven av naturens musik och vattenfallets ljud. Resan till vattenfallet kräver lite ansträngning, men det är ett äventyr i sig. Nummer 13. Gör dig redo för en magisk resa till Bagan, Myanmar, ett UNESCO-världsarv med ett häpnadsväckande antal forntida skatter, med över 3500 buddhistiska tempel och religiösa strukturer. Är Bagan ett levande bevis på en rik och gammal kultur som har blomstrat i århundraden. De vackra anläggningarna byggdes mellan 800 och 1000 år sedan, när Bagan fortfarande var en kunglig huvudstad. Templen och pagoderna är mästerverk inom ingenjörskonst och arkitektur, och har på ett anmärkningsvärt sätt överlevt till denna dag. Staden Bagan var dessutom ett centrum för buddhistiska studier, vilket gör den till ett epicentrum för buddhistisk filosofi. Staden började sin guldålder under kung Anuradha 1057 och fortsatte att blomstra till 1287. När staden var som störst fanns det hundratals tempel som prydde landskapet. Med tiden förstördes dock en del av dessa strukturer av naturkatastrofer. Trots detta är Bagan fortfarande en fascinerande destination som kommer att förtrolla dig. Det är ganska häftigt att utforska tempel som har stått emot tidens tand. Det är definitivt en resa genom tiden som tar dig tillbaka till en svunnen tid. Nummer 12. Den blåa lagunen på Island bildades av en slump när ett kraftverk av misstag upptäckte en blå pool som hade bildats efter att man använt varmt trycksatt vatten för att generera elektricitet. Och så föddes ett legendariskt resmål. Miljontals människor reser till sjön varje år för att bada i det livfulla, helande vattnet. Enligt berättelserna har vattnet läkande krafter och positiva effekter på huden. Detta beror på att vattnet sägs innehålla mineraler som kiseldioxid och svavel. Vattentemperaturerna i Blåa lagunen är mycket varma, med temperaturer mellan 37 och 42 grader Celsius, vilket gör det till den perfekta platsen att koppla av på. Tänk dig att ligga i det varma blå vattnet omgiven av det hisnande isländska landskapet, men det är inte allt. Blåa lagunen är mer än bara en varm källa. Det omgivande området är ett unikt naturparadis med mossbeklädda lavafält och ångande gejsrar. Besökare till sjön kan också njuta av en rad spabehandlingar, inklusive ansiktsbehandlingar och även massage. Skulle du vilja besöka denna plats och ta dopp i denna otroligt fina sjö? Nummer 11. Det är världens ände, men inte betydelsens apokalyps. Vi pratar om den fysiska platsen. Välkommen till Beachyhead i England. En förtrollande plats som sträcker sig längre än du kan föreställa dig.
Denna förtrollande klippkant ligger i East Sussex, nära staden Eastbourne, och svävar på en otrolig höjd av 162 meter i luften. Utsikten från klippkanten är som hämtad ur en Michelangelo-målning. Från denna plats kan du beundra Eastbourne och Seven Sisters, en serie hissnande kritklippor som reser sig ur havet. Om du har tur kan du till och med få en glimt av havslivet. Ett unikt inslag i Beachy Head är Belltut Lighthouse, som stolt står på kanten av klipporna. Den ikoniska fyren byggdes 1832 och har omvandlats till ett hotell som erbjuder en surrealistisk upplevelse. Beachy Head är inte bara ett vackert landmärke i naturen, det är också ett historiskt område. Under andra världskriget var detta område en viktig plats för den brittiska armén för att skydda kusten från attacker från deras onda, onda fiender. Nummer 10. Den moderna staden Delphi i Grekland ligger väster om den arkeologiska utgrävningsplatsen med samma namn. Delphi ligger mellan två surrealistiska klippor på berget Parnassus. Du är förmodligen bekant med ordet Delphi om du vet något om grekiska mytologin. I denna antika stad finns Apollons påstådda orakel, en av de viktigaste gudarna i det grekiska pantheon. Känd för sin koppling till kunskap, ljus och harmoni. Besökare i Delphi kan beskåda den imponerande arkitekturen och de fantastiska vyerna som har inspirerat besökare i tusentals år. Det är en plats där kungar, härskare och vilsna själar sökte vägledning hos oraklet i Delphi och gjorde offergåvor för att vinna Apollos gunst. Oraklet i Delphi var en av de viktigaste religiösa institutionerna i den antika världen, och besökare kan fortfarande se dess lämningar och artefakter. I Delphi fanns också en rad andra imponerande byggnader, bland annat Apollons tempel. Förutom sin historiska betydelse är Delphi också känt för sin hisnande naturskönhet, inklusive fantastiska vyer över de omgivande kullarna och skogarna. Besökare kan vandra längs gamla stigar och utforska den lokala floran och faunan och koppla av i lugnet och skönheten på en av de vackraste platserna i Grekland, men även en av de vackraste platserna på våran jord. Nummer 9. Trädgårdarna vid bukten i Singapore är en magisk plats där miljontals växter från alla kontinenter har planterats över ett stort område. Förutom Bay East, South and Central Gardens finns det två andra stora attraktioner. Världens största glasväxthus, Floral Fantasy-utställningen, och Babylons hängande trädgårdar. Flower Dome är det största pelarfria växthuset i världen och täcker över 1,2 hektar. Men om du vill ta ett steg tillbaka i tiden väntar tusenåriga olivträd på dig i de hängande trädgårdarna. Men den här platsen har mer än bara en vacker utsikt. De vertikala trädgårdarna sträcker sig från 25 till 50 meter och fungerar som miljömotorer för parken. De ger skugga, samlar upp regnvatten och genererar solenergi. Parken är inte bara en turistattraktion utan spelar också en viktig roll för att bevara sällsynta och utrotningshotade växtarter. I parken finns flera bevarande program och en fröbank som syftar till att bevara sällsynta växtarter från hela världen. Gardens by the Bay har vunnit många priser för sin design och sina hållbarhetsinitiativ. Platsen har också figurerat i flera filmer och tv-serier, bland annat Hollywoodfilmen Crazy Rich Asians och den populära Netflix-serien Black Mirror, avsnitt Bandersnatch. Nummer 8. Painted Hills har hyllats som ett av de 7 underverken i Oregon och är en del av John Day Fosselbeds National Monument. Det är en vacker geologisk formation som ger en unik inblick i jordens historia. I jorden i Painted Hills hittar du färgglada lager som bildar en blandning av rött, svart och nästan alla nyanser av gult som du kan tänka dig. Vetenskapen bakom dessa otroliga färger är resultatet av geologisk aktivitet som ägde rum för miljontals år sedan. Förutom själva Painted Hills finns det i det omgivande området en rad imponerande strukturer, bland annat pelare av vulkanisk lera och vattenfall som ofta jämförs med strukturer från Mars. I området finns också många, många fossiler, bland annat sabeltandade katter. Nummer 7. Denna förtrollande allé av bokträd ligger i Nordirland och ser ut att komma direkt från en saga. Här finns träd med slingrande grenar och en vacker ljusbåge som hänger över ditt huvud och stimulerar din fantasi. När man går längs den långa slingrade stigen omgiven av dussintals bokträd förflyttas man till en annan värld. Luften är full av mystik och allt verkar ha berörts av magi. Föreställ dig att du tittar på den vackra naturliga bågen som varje träd skapar, så förstår du precis vad vi menar.
The Dark Hedges byggdes av familjen Stewart på 1700-talet och deras arv lever vidare genom denna otroliga allé av träd. Men du kanske redan tänker, den här platsen ser bekant ut. Om du är ett fan av den populära tv-serien Game of Thrones så stämmer det. The Dark Hedges är i serien känd som King's Road. För historiefantaster och naturälskare är The Dark Hedges enastående bevis på Nordirlands väldigt fina naturliga skönhet. Nummer 6. Du kanske vill hoppa över lunchen innan du besöker den glasade skywalken i Zhangjiajie i Kina. Denna vackra gångväg runt ett vertikalt berg erbjuder en spektakulär utsikt över den omgivande naturen. Men se upp, höjden kan ta andan ur dig. Hela skywalken är gjord av genomskinligt glas så att besökarna kan se ravinen under sina fötter. Men ett besök under solnedgången, när ljuset reflekteras på glaset, kommer att förtrolla dig. Men höjden är inte det enda imponerande med Zhangjiajie. Området kan kännas bekant för vissa eftersom det figurerade i filmen Avatar som Hallelujah Mountain. Det fantastiska landskapet med 243 toppar och över 3000 pelare och tinnar kommer att få dig att häpna. Det är som att resa till en annan värld direkt från en fantasyfilm. För äventyrare är Zhangjiajie en lekplats. Hissnande utsikten kommer att förvåna dig med naturens skönhet. Alla vet att Kina är rikt på kultur och även historia. Men här finns också några av de mest magiska platserna på jorden. Och Zhangjiajie är utan tvekan en av dem. Nummer 5. Det kommer förmodligen inte att finnas några varulvar som ylar vid Crescent Moon Lake. Men uteslut aldrig denna möjlighet. Detta kristallklara blåa vatten i form av en halvmåne ligger i Förenade Arabemiraten. Sjön är omgiven av ett torrt ökenliknande område med höga sanddyner. För att förstärka mystiken i området ligger berget Singing Sands i närheten, som skapar ett musikaliskt brummande när vinden blåser över det. Det är en surrealistisk upplevelse som är svår att beskriva. Att höra det lugnande ljudet av sand när den rullar ner för berget är en utomjordisk upplevelse som kommer att ge dig en otroligt fin känsla. Den har funnits i 1000 år med en historia som är lika rik och fascinerande som området själv. Att korsa de gyllene sanddynerna och nå staden är en resa utan dess like och besökarna kommer att vara ivriga att upptäcka allt som denna magiska plats har att erbjuda. Denna plats bevisar att även i de torraste områdena i världen finns det fortfarande en skönhet som är ojämförlig. Nummer 4. Det finns så mycket om denna stad i Italien som du förmodligen inte vet. Visste du till exempel att Venedig uppstod på 500-talet och består av 118 öar? När du utforskar staden står du på samma mark där människor har levt i över 1500 år. På 900-talet genomgick Venedig stora förändringar och blev en av världens mäktigaste städer när det gäller sjöhandel. Genom handeln samlade Venedig på sig enorma rikedomar och blev ett populärt resmål. Idag har Venedig fortfarande kvar mycket av sin charm och den rika historien är synlig i varje hörn av staden. När du utforskar denna magiska stad kommer du att lägga märke till något unikt. Det finns inga vägar, bara kanaler. Det är en surrealistisk upplevelse att navigera genom staden med sina smala vattenvägar och gondoler. Omgiven av vacker renässansarkitektur, bysantisk och gotisk arkitektur. Stadens röda tegeltak är en fröjd för ögat och gör Venedig till en av de mest pittoreska städerna i hela världen. Även den minsta byggnad du hittar i Venedig har verk av historiska konstnärer som Giorgione, Titian, Tintoretto och även Veronese. Nummer 3. Detta är en grotta som verkar fortsätta i det oändliga utan något slut i sikte. Faktum är att Son Dung-grottan i Vietnam är världens största grotta i volym och dess slut är fortfarande inte upptäckt. Det är fantastiskt att tänka sig att denna vackra grotta upptäcktes först 1990 av en djungelman vid namn Okan. Grottan har förblivit orörd i miljontals år och dess eget ekosystem har anpassat sig för att överleva i denna unika miljö. Att utforska Son Dung-grottan är som att ge sig ut på en resa till en annan värld. Med sina uråldriga stalaktiter och stalagmiter, underjordiska floder och dolda underverk är den här grottan inte som någon annan. Ett av de mest fascinerande inslagen i grottan är den underjordiska flod som rinner genom den. Floden är så stor att dess ände fortfarande är oupptäckt. Vem vet vilka andra dolda underverk som väntar på att upptäckas i denna otroliga underjordiska värld? Son Dung-grottan är ett underbart exempel på hur världen fortfarande är full av underverk som väntar på att upptäckas.
Nummer 2. Djupt inne i den japanska prefekturen Kyoto ligger en av de mest förtrollande platserna på jorden. En plats som har inspirerat poeter, målare och pilgrimer i århundraden. Denna plats är känd som Sagano Bamboo Forest och är hem för ett av världens vackraste naturliga underverk. Bambukälkarna står upprätt och sträcker sig tiotals fot upp i luften och ser ut att röra vid himlen. Det är verkligen en syn för ögat med ljudet av vinden som skapar en fridfull symfoni av knastrande och prasslande. När man går genom skogen svajar de imponerande stammarna mjukt i vinden och löven nickar och prasslar i harmoni. Det är en lugnande, zen-liknande upplevelse som får dig att känna dig lugn och avslappnad. Och det bästa av allt, skogen verkar vara oändlig och sträcker sig så långt ögat kan se. Det är en otrolig prestation av naturen, med bambu som till synes är orörd av tiden själv. Nonamiya Jinja Shrine är målet för denna fantastiska skog. När du går längs den långa stigen kommer du så småningom att nå den vackra helgedom som ligger inbäddad i hjärtat av skogen. Nummer 1. Isle of Skye är en fantastisk ö utanför Skottlands västkust med ett robust och vilt landskap. Ön är känd för sin hisnande natur, sin pittoreska byar och sitt rika kulturarv. Här finns några av Skottlands mest ikoniska naturliga underverk inklusive Old Man of Stor, en hög klippformation som sträcker sig över 160 meter upp i himlen. Besökare kan också utforska Fairy Pools, en serie kristallklara pooler och vattenfall som sägs vara hem för magiska varelser. På ön finns flera gamla ruiner, bland annat resten av Dunvegan Castle från 1200-talet. När du utforskar denna magiska ö kommer du att upptäcka att den är genomsyrad av historia. Från de dinosauriefotspår som fortfarande syns på stränderna till klankrigen och de mystiska legender som har format öns kultur och traditioner. Och om du är en naturälskare kommer du att vara i paradiset. På ön finns en unik djurpopulation, bland annat kronhjortar, havsörnar, valar och även delfiner. Det är en plats där du kan få kontakt med naturen på ett sätt som få andra platser i världen kan erbjuda. Och där du känner att du återupptäcker den sanna meningen med ditt liv. Vilken är den mest magiska plats du har besökt? Låt oss veta det i kommentarerna. Om du gillade videon kan du ge den en stor tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på en på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.